morgon och välkommen ut till Sandhamn och sista morgonuppdateringen från oss här från Gotland runt. Hedvig, vilken natt vi har haft. Verkligen. Det har varit så mysigt här på bryggan. Alla har tittat på fotboll och sen så har seglarna kommit in och det har varit korvätning och druckit öl och helt magiskt. För det är ganska mycket båtar som har kommit in under natten, eller hur? Ja, men det är ett 60-tal sen vi snackade sist. Och men det var verkligen kul att se när man vaknar på morgonen. Ja, vi har börjat få lite av den här skogen bakom oss nu igen faktiskt. Det känns som att de gör det väldigt bra. Ja. Det är kul att ha dem här igen. Det var lite tomt där ett tag. Ja, 100%. Och under natten så gick ju även fotbollsmatch faktiskt här ute bredvid oss. Och jag har sett bilder, det var ju smockfullt med folk här ute. Ja, och folk var kvar även när jag kom hit i morse. Var det så pass? Okej, ja, ni ser. Det drar folk. Vi säger att de kom för seglarnas skull, eller hur? Men det gjorde de. Ja, 100%. Alla är här för seglarnas skull. Ja, exakt. Alla är här för seglarnas skull. Men som sagt, ett 60-tal båtar kom in under natten. Och våra kamerapersoner har varit ute och fångat upp en hel del av målgångarna. Ja, där såg vi hur seglarna också samlas i korvtältet. Du har varit nere i korvtältet en sväng, eller hur? Ja, men det är ju där snacket går. Det är där man vill hänga. Ja. Det är där alla glada, goda seglare kommer tillbaka och berättar om sina stories från racet. Men de är så glada att få den där Mariestads alkoholfria handeln och ta sig en liten korv och verkligen snacka om racet. Ja, och de här seglarna, de har ju vänt på dygnet. Det kanske inte riktigt var det jag tänkte mig när jag kom i morse. Nej. Men de är ju verkligen välförtjänta av det. Ja, de har ju längtat efter den där ölen. 100%. Ja, men vi kunde också se på bilderna här att det såg lite vindsnålt ut mot mål. Ja, igår var det ju väldigt vindsnålt. Men den här vinden som vi pratade om tryckte ju ändå i lite under natten, så de har haft en väldigt, väldigt lätt bris. Men ändå seglingsbar vind här under natten. Och det är ändå roligt att se, och vilket gör att båtarna verkligen tagit sig lång väg. Ja, men verkligen. Vi har fått rapporter om att det var båtar som låg still i Bleke i 6 timmar under dagen igår. Och sen kunde vi se hur de under natten har liksom verkligen upp mot Visby och vidare. Precis. Ja, men mer då resultat. Har det hänt någonting mer här under natten? Vad kan vi se? Jo, men viktigt att säga är att vi ledarbåtarna i både SRS B, C och D är i mål. Inte det. Double-handed. Ja, double-handed. Sorry. För i det har vi ju inga. Nej, där har vi faktiskt ingen i målet. Så vi ska få titta på dem lite sen när vi tittar på skippokartan. Precis. Och vi kommer att få en ordentlig genomgång av resultat med Johan. Ja, men exakt. Så som sagt, vi har flera gula flaggor som flaggar här på båtarna runt omkring oss. Och det betyder att de leder alltså sin klass. Vi hade med oss världsstjärnan Pip Hare här på scen i början på den här regattaveckan. Och hon var ju sen ombord och seglade på Swee.
Okay, so now I'm standing here with Pip that just arrived here back to Sandhamn. And this was your first Gotland Runt. Can you tell me about your experience? Yeah, it was my first one and it was incredible. I think I got really lucky with the weather. It was hot and we had anything from kind of 22 knots down to absolutely nothing at all. We did a bit of drifting, we did a lot of fast sailing, it was very tactical and I was sailing with an awesome crew. Yeah, because it was the first time racing with these people also. How was the teamwork? It was brilliant, actually. Yeah, I was really lucky that SWE invited me to sail with them, having never met me before. Yeah, everybody was super kind. The teamwork was incredible. There's a lot of very talented sailors on that boat, and I was really glad to be part of their crew. The winds have been shifting a lot, and the forecasts have not been easy to predict. But can you tell us, like, how was your experience with that? Pretty brutal, actually. We had the first couple of legs down to Gotland. We were doing really well. We were leading our class by quite a big margin. And then when we got to Gotland, we just sailed into a massive hole with no wind and everyone sailed around us. And then we spent the rest of the race trying to catch it back up. It makes for an exciting race. It's very tactical. You have to stay alert. You've got to be looking out the boat all the time, looking at AIS tracks. But yeah, we worked pretty hard and we found our way back again. Do you have a favorite memory from this event, and what would that be? So I think the first night was incredible. That being here where it never really gets dark and the colours, the sea was very silky smooth and the horizon was orange and it was reflected back in the sea, and just all through that night the colours were absolutely stunning, and I'll definitely remember that. And I've been introduced to lots of different types of Swedish candy. Yeah, Swedish candy are amazing, so that's nice. But thank you so much for sharing your experience with us. It was so nice to have you. Tack för de orden, Pip Hare. Och jag tycker det är så härligt att höra de här internationella seglarna som får komma till Sverige, segla i den svenska sommaren. Som hon säger, det blir ju aldrig mörkt. Det är otroliga färger på himlen. Ja, en solnedgång som aldrig slutar nästan. Nej, den hinner ju knappt gå ner förrän den går upp igen. Och jag tycker det är kul att de får uppleva det. Det är ganska unikt för oss. Verkligen, och hon lät ju också helt amazed med hennes upplevelse och också med det här nya teamet som verkar funka hur bra som helst. Ja, precis. Har du hört något annat? Varit svårt. Hon berättar ju också att det har ju verkligen varit svårt, och det är någonting vi vill trycka på också. Att det har inte varit lätt för seglarna, och de har alla sagt att det har varit utmanande med många segelbyten, temperaturerna och också de här strategiska besluten om var någonstans man ska gå för att faktiskt ha vind hela tiden. Ja, men precis. Ja, men som Anders Bengtsson sa igår, att det var ju bankappsegling nästan. Verkligen, och man ligger och slår på varandra och man verkligen får titta på varandra hela tiden för att försöka ta in så mycket som möjligt av den informationen man kan få där ute. Ja, jag har för mig att det var en av dem på Amazigh som sa att det här var en av de mest svårseglade Gotland runt han har gjort någonsin. Ja, och det vill vi verkligen föra fram, att det har inte varit lätt. Verkligen inte varit lätt. Men jag hörde från Blå skvall, tror jag det var. De hade ju satt fel waypoint mot Almagrundet, vilket visade sig vara värsta vinsten. Ja, det är kanske någonting man egentligen bara säger om man har fått i sig någon öl. Kanske det. Att man bara råkade tjäna på man bara råkade. Misstag. Kanske inte hade varit lika stolt om det inte hade funkat. Nej, då hade man kanske hållit tyst om det. Ja, antagligen. Jag skulle väl tro det. En av båtarna som gick i mål i natt, det var ju din egen pappa faktiskt, ombord på Nemo Rosso. Ja, och jag fick ju hoppa på där och uppkänna lite på den här glada stämningen som när de gick i mål. Ja, men precis. Så vi tar och kikar på det. Så Hans, hur känns det här att komma i mål? Ja, men jättehärligt. Blev en ganska stökig resa ett tag. Och sen har vi haft sjukt mycket stiltjen. Som de stora båtarna har legat och kört in i gång på gång. Kan du ge en kort beskrivning också hur det kändes att runda på början? Ja, men det var härligt. Vi hade jättevackert. Och ganska lugnt. Vacker himmel. Och sen 5 minuter senare så började det blåsa som bara den. Det var jättestökigt.
Upp mot Karlsöarna, då var vi tvungna att riva koden, för då gick det inte att bära den längre. Just det, och ni är på en KR 40 och vi har ju haft 2 andra KR 40 här och ni har ju fightats lite med varandra. Hur har det gått? Jo, men vi blev lite ifrånåkta i början och sen så var vi ikapp dem. Så nej, men det har växlat fram och tillbaka hela tiden. Och nu gick ni i mål bara, alltså vi pratar ändå minuter efter heist här. Hur kändes det att inte ta dem i slutet? Ja, men vi har jagat ikapp dem bra, så vi är supernöjda. Vi är supernöjda. Okej, vi håller på att lägga till här nu. Men Tella Slova, hur kändes det här för dig? Superkul, så skönt att få vara i mål och att vi fick lite vind på slutet. Vi har haft siktet inställt på att komma i land idag, så det var härligt att det gick och att vi fick lite vind. Kan du förklara för någon som inte har legat still i stiltje förut hur det känns? Ja, men det är ju väldigt frustrerande. Det är inte askul. Man vill ju bara fortsätta köra, helt enkelt. Men det är ju klurigt. Tålamodsprövande. Man är lite sugen på att starta motorn, eller? Kanske. Nej, det är roligt också. Det är en väldig utmaning att segla lättvind, helt enkelt. Man får jaga vinden. Verkligen. Och vi kände ju också en liten doft här när vi gick ombord. Ja. Kan du beskriva doften? Det luktar inte jättegott ner i båten längre, nej. Det ska bli skönt att få fräscha till oss lite. En dusch, både för er och för båten kanske? Ja, det behövs. Tack så mycket. Tack själva. Jag hoppas att Loa fick sig en dusch där när de kom i mål igår. Du var ju ombord. Hur var... Jag vågade faktiskt inte stoppa ner näsan. Nej, just det. Jag gjorde ju alltså premiär som kameraman. Jajamän. Det var därför allt var filmat i lite grundperspektiv. Ja. Nej, men de var verkligen så glada att vara i mål. Och man förstår ju verkligen frustrationen när man fastnar i ett sånt här stiltjeområde och hur man längtar hem. Men sen då glädjen som blir när man passerar den här mållinjen och faktiskt får komma in i hamn och snacka skit med alla andra seglare här på bryggan. Ja, men exakt. Men som vi pratat om så var det ju väldigt mycket stiltje där utanför Visby. Men utanför Visby så ligger ju även vår Skippo-gate. Det är en stor uppblåst marshmallow som ligger där ute. Och seglarna har ju sagt att den var ju toppen när de närmar sig Visby för att så tydligt vart de ska gå någonstans. Och de som är ansvariga för att göra det här, det är ju faktiskt en gammal OS-medaljör. Ja, en riktig legend. En riktig legend. Det är Jörgen Sundelin tillsammans med hans son Daniel som numera är jätteengagerade funktionärer på Gotland. Det är lägerseglingar och de har fått igång liksom seglingen i Visby på ett helt nytt sätt. Och det är så fint också när sådana riktiga seglarlegender vill ge tillbaka till seglingen på det här sättet. Ja. Verkligen engagera sig. Ja, men verkligen. Och Saga som ju är på Gotland, hon har träffat dem. Nu har vi tagit oss hela varvet runt och vi är framme i Visby. Och vi har fått skjuts ut här på vattnet utav några som har varit med och lagt ut den här bojen som vi alldeles nyss såg färgträttande Trooper runda. Hur är det att vara en del av den här jättestora Gotland runt-organisationen? Ja, men det är jättekul. De har varit med sedan många år, så framförallt så seglingssporten vill man ju hjälpa till och öka och förnya. Och framförallt få in fler ungdomar, för det är fantastiskt att hålla på med det här som jag har gjort ett helt liv snart. Ja, det är jätteroligt. Och när vi pratar om att få in nya ungdomar så har vi även med någon som håller på att driva Visby segelsällskap. Vill du berätta lite hur är det att hålla på med den organisationen? Jo, men vi har ju startat upp lite mer ungdomsverksamhet nu sedan ett år tillbaka och det har ju varit ett genomslag kan man säga, rent, om man tittar på många intresset som vi har fått. Och nya grejer är på gång. Så att vi är otroligt tacksamma att vi får vara med och hjälpa till med logistiken kring Gotland runt-bojen här i Visby på Gotland. Och i gengäld så får vi ju lite hjälp från KSSS och stötta vår ungdomsverksamhet, vilket är superkul. Så att tummen upp på det.
När vi har varit med och följt här ute och åkt hela varvet runt så har vi ju sett väldigt mycket publik som har varit ute och kollat och följt de här båtarna. Och när vi blickar in här över Visby så är det ju ett fantastiskt publikområde som man har här runt Visby hamn. Och hur gör man då om man bor här på Gotland och vill komma i kontakt med segelsporten? Då tar man kontakt med Visby segelsällskap, framförallt ungdomssektionen. Och ska säga, det är inte bara jag såklart som sitter där, utan vi är några stycken eldsjälar som vill driva på. Och det kommer ju hända grejer här fram i höst också. En egen kran är på ingång. Så vi kan ju ta emot, kanske bjuda på fler evenemang här på Gotland och tillsammans med andra klubbar. Träningsmöjligheter, det finns en fantastisk arena precis utanför vågbrytarna här. Så att vågor, vind, det kan vi bjuda på, kan jag säga. Ja, men tack så jättemycket Jörgen och Daniel Sundelin för ert otroliga engagemang. Och de säger att de är tacksamma för att de får hjälpa till, men det är ingenting mot vad vi är som får deras hjälp med det här. Nej, men man har ju faktiskt funderat på hur den här logistiken fungerar. Ja. Så att det är intressant att bara få den vetskapen och att det är folk som faktiskt stöttar inte bara här utan på andra platser också. Ja, precis. Det finns folk på Gotland som också är med i det här maskineriet. Och för den som undrar hur stor den här bojen är så har jag en bild på, jag tror att det är Daniel som står bredvid den. Och alltså, det är ju någon meter över hans huvudhöjd som den här bojen är. Ja, men och Daniel är inte liten här. Nej, precis. Nej, så att det är en omfång som heter duga. Men Sagas tid på Gotland, den rör sig mot sitt slut också nu när alla båtar faktiskt har gått förbi Visby. Så hon håller på och packar ihop och vi har fått ett litet hejdå från henne. Nu har vi klivit ombord på färjan. Vi lämnar Visby bakom oss, vackra byar och vi ser de sista båtarna här seglar fortfarande runt. Men vi har beställt in mat och vi ska nu ge oss av hemåt. Tack för den här fantastiska Gotlandsresan och lycka till med alla båtar som har den sista biten kvar till söndag. Tack för dina rapporter, Saga, skulle jag säga. Och Saga och hennes team har ju hängt på Gotland. Här på Sandhamn har vi haft ett jättemaskineri med funktionärer också. Vet du hur många funktionärer det är? Nej, berätta. Jag tror vi är nog 70-80 stycken som jobbar i olika skift och vi bemannar dygnet runt här faktiskt. Mm. Men några som man kanske har lite mindre koll på, det är ju de som är så kallade mätmännen. Ja. Det är ju ett gäng herrar som går med västar som står measurement på ryggarna. Vill du veta mer vad de gör? Såklart. Vi har snackat med dem. Då har vi fått följa med ut här på skymningen med mätman Håkan. Och vi ska faktiskt med och få mäta en båt här. Berätta lite, hur går det till? Det är en stickprovskontroll utav en båt när den går i mål. Och då vill man kolla enkla grejer. Att de inte har för många segel. Att seglarna inte är för stora utan de uppfyller de måtten som står i mätbrevet som ger dem det handikappet de seglar på. Och det är basic. Och eftersom det här är en ORCI-båt, ORCI är då en mätregel där man även matar in besättningsvikten och då tar vi upp dem och väger besättningen och kontrollerar att de inte har för mycket kilon ombord, vilket är en fartgivande faktor. Nu väntar vi på att de ska gå över mållinjen och när de har tagit ner sina segel så går vi upp mot dem och ber att få kliva ombord och för det mesta så får vi det. Annars... Kan de neka? Nej. Det är ingen bra strategi i alla fall. Och sen så tittar vi igenom segel och i stort sett segel. Och sen när vi har lagt till så går vi upp till vår certifierade våg och väger in dem. Och förhoppningsvis så är det ordning på siffrorna. Annars så får vi rapportera det till domarna som tar då beslut om eventuella åtgärder. Berätta lite kort bara, vad är det du kollar efter egentligen? Alltså när du kollar på ett segel sådär, så är det ju massa nummer och kollar sådär. Vad är det du egentligen letar efter? Nej, det är att det är rätt yta på det. Samma yta som man betalar för när man får sitt mätetal.
sitt handikapp. Det är enkelt så. Men ytterst så är jag inte ute för att sätta dit folk, utan den yttersta meningen är att man visar närvaro och att det sker en kontroll, och då blir det bättre moral bland seglarna, och då blir det roligare för alla om alla seglar efter samma regler. Så det är det går ut på egentligen. Ja, verkligen. Och vi får hoppas att inmätningen går bra på alla besättningsmedlemmar. Så vi får tacka så mycket. Ja, tack ska du ha. Hej. Tack så mycket Håkan. Nu vet vi lite mer om hur det funkar för mätpersonerna som jobbar här med oss. Nu har jag med oss Dyngsur. Hej. Hej Alice. Hej Alfred. Hallå. Nu är ni i mål. Ja! Äntligen. Ja. Mycket tidigare än förra året. Extremt mycket tidigare än förra året. Lite kortare bana också. Lite kortare bana, absolut. Hur har ni haft det där ute? Vi har haft allt där ute. Det har varit blåsigt och höga vågor, men det har också varit helt vindstilla och där vi har känt att tålamodet börjar tryta om man backar. Ja, så mycket. Ett par gånger har det varit så, till och med, ska jag säga. Ni har ju hoppat lite upp och ner i totalen också, vet vi. Vet ni hur det ligger till just nu? Nej, vi vågar inte hoppas. Nej. Vi har en aning att det var inte allt för farligt, men nej, vi är nöjda med hur vi har seglat, kan vi säga. Ja. Vi har liksom inte gjort jättemycket tillsammans innan, men det här var superskoj. Hur mycket smulfritt bröd har ni förtärt under? Mindre än väntat, tror jag. Ja, okay. Alltså det är den här kylen vi har på båten, som förvisso är ganska liten. Den är fortfarande smockfylld med mackor och annat. Men vi har haft en väldigt bra kock ombord. Det har varit ravioli och Det har vi sett. chili con carne var det både igår lunch och igår kväll. Ja. Vi åt 2 gånger, för det var en favorit. Ja, och så med lite bröd och så till. Okay, Nej, det var toppen. Men med det smulfria brödet så menar vi att vi såg er bunkra med lite öl. Har ni fått er någon öl här borta i någon Mariastaden? Någon öl i öltältet? Har ni Nej. Men det kanske var så att Stefan såg oss fånga en ölburk och göra en insats för miljön här när vi hade gått i mål. Det kanske är därifrån det, jag vet inte. Men vi fångar vad vi kan. Ja. Ja, men det är bra. Visbybanan då? Tänker ni ställa upp igen? Jag tycker Visbybanan är toppen. Det var jättetrevligt att komma in när andra båtar kommer in och inte efter alla andra. Jag tror faktiskt att det är ett väldigt bra koncept om man vill vara med en sån här båt, och även om man vill kanske testa för första gången och ställa upp med sin egna båt, att man börjar med den banan. Men även oavsett, det är fin segling, det är kul, man möter båtar, det är roligt. Idag såg vi många båtar och det tycker jag är skoj. Har ni varit ett tajt fält där ute? Ja, men det är en del båtar som har hållit ihop ganska så bra. Sen så drog det väl isär lite i det här första bleket vi kom in i vid någonstans norr om Gotska Sandön. Och sen så drog vi åt lite olika håll, men sen så har det ändå samlat ihop sig lite vid Visby, dragit ifrån lite igen, och nu vet jag att vi hade en som vi haft koll på länge, den här IV31 från Finland. Den drog väl in nu strax efter oss också. Så att det har ändå varit, det var ett kul liksom tight segling, och länsen upp till högarna var ju, alltså jag kanske inte är den som förespråkar högarna-rundan starkast av alla, men just den länsen var toppen. Ja, men gud vad härligt. Jag tror också att det var lite 2 olika vägval när man gick upp från Visby. Hur mycket man gick på linjen eller om man tog västerut in mot Rosa-grejen där. Och vi höll ju så ganska nära linjen. Så vi kanske fick lite mer bleke än vissa andra, men å andra sidan kortare väg. Så att, vi får se vad det blir av det här. Ja, och du pratade ju i vintras om toppnoteringar på båten. Vad har ni haft för toppnoteringar i knop? Det har nog inte blivit någon denna gången. Inte någon toppfart, men vi var väl uppe kanske en 8,5-9 på någon surf ner utanför, innan vi kom till Visby. Men då brallade det rätt bra och framförallt gick rätt så höga vågor. Men jag tror att nyckeln har varit att kunna hålla fart i båten hela tiden, och framförallt den här nya stora fina röda toppissade spinnaken. Ja. Ja, det är vår stora kärlek på båten. Ja, vad fint. Vad var det? Röda faran kallar ni för? Ja, precis. Ja, men det är fint det. Hörrni, tack så jättemycket, och så hoppas att vi ser er på Visbybanan igen nästa år också. Tack så mycket. Ja. Då tycker jag vi tar och kikar lite grann på vad seglarna har skickat in under natten till oss. För vi har ju våra WhatsApp-grupper där det skickas in mängder med innehåll.
Ja, god morgon säger jag. Jag har sovit i några timmar nu. Det syns här, kolla. Jag har ett streck från min kudde. Ja, det här var inte det man ville vakna till liksom. Det är bara bleke. När är vår ETA till Sandhamn? Va? Lördag kväll. Vi jobbar på. Woho! Linn sitter här och så. Nu är kursen satt mot Almagrundet och vi håller alla våra tummar för att vinden ska hålla i sig. Och så hoppas jag att vi ses i Sandhamn. Jag är inte förvånad över att Groundbreaker har ordnat med storbildsskärm på seglet. Ja, men det gäller att njuta lite också, den här långa seglingen. Jag är inte förvånad att det är just de som gör det. Inte jag heller. Nej, inte alls. I början av klippet såg vi Maxine från Why Not. De har ju sänt live faktiskt hela seglingen. Och de låg i Bleke väldigt länge igår. Och sen i natt så har de tagit ikapp jättemycket. Och nu ser vi att de faktiskt, det går framåt. Vi har fått rapporteringar om att de gick uppåt 7 knop under natten. För de går från 0 till 7 knop. Det är en ganska saftig ökning ändå. Ja, men verkligen. Och faktum är att det har ju gått fort under natten för många. Ja, men precis. Och nu hör ju inte de oss, men vi vinkar från Sandhamn och vi ser fram emot att de kommer i mål. Jag tror de har en ETA på ikväll någon gång faktiskt. Så vi ser, det blåser ändå. Seglarna står för dem. Det gör det. Ja, vill ni följa de här tjejerna så kan ni gå in på KSSs YouTube-kanal där det finns en 24 timmars stream då, 24/7 timmars stream från Why Not och från Groundbreaker så man kan följa dem i livet ombord. Och de är där och kikar ibland, både Groundbreaker och Why Not, de är ju inne i chatten och kikar så att vill man ge dem lite extra hurrarop så får man jättegärna gå in och skriva till dem. Ja, men vi tar en kik då på skipperkartan om vart vi har de här båtarna. Vi ser Groundbreaker och Adiona. Adiona är ju då Team Why Not. De har passerat Koskasandön. Adiona har också, eller Why Not har seglat om Groundbreaker under natten, vet jag. Vi ser att det står Wetex här högst upp i bild. Och Wetex, det är ju SRSD, de som är närmast mål. Men sen så ser vi också att längst ner så har du On the Rocks. De har fortfarande inte passerat Gotland. Nej, precis så är det. Men vi kan ändå se, jämfört med då sändningen igår så har ju de här båtarna verkligen tagit ett stort hopp framåt. Ja. Och vinden fyllde faktiskt tidigare än vad vi trodde i natt, vilket gjorde att de här båtarna faktiskt har kunnat ta sig väldigt, väldigt långt, vilket är kul att se. Ja, men de har ju seglat. Den biten från Hoburn och upp har det ju gått, känns som snabbare, eller i alla fall från Visby upp har det gått väldigt mycket snabbare än vad det gick från Hoburgen till Visby. Ja, men de har haft en ganska läglig sträckbog eller vinden halvt bakifrån och har nog kunnat sätta stora segel och ta sig ganska fort framåt här. Så det är verkligen kul att se. För det var ju faktiskt först igår kväll som vi fick sms:et om att sista båt hade passerat Hoburgen. Så var det. Ja, stora hopp här. Och nu har vi faktiskt väldigt många båtar som är precis där vid Almagrundet in på månrakan. Och förhoppningsvis så kan vi ta in ett stort antal båtar idag innan lunch. För sen kan vädret se lite mer oklart ut. Just det, precis. Och vi återkommer ju till vår väderkarta lite senare i den här
sändningen. Vi kan ta och kika lite grann på resultatlistan då som den ser ut just nu. Vi ska ha med oss Johan här då. Och då ser vi SRSA. Jajo! Hej! Tjenare! God morgon, jag har varit igång sedan 3 i morse. Jag är lite Ja, just det. Du är lite sega. Ja, men du ser fräsch ut i alla fall. Tack så mycket. Nej, men jag har varit och mött och pratat med alla seglare på morgonen. Ja, men det är härligt. SRSA, den är ju färdig i princip, prislistan. De gjorde sin bästa prestation i hotellrummet i natt när de sov. Ja. Där alla båtar låg i Bleke och gick förbi och ligger i topp. Swi, som vi pratade om mycket, blir 2. Och sen så Tyska Hinden blir 3. SRSB, det var jättekul. Där kom Macchiato i morse. Kompisar till mig som seglar bland annat där. Och satt och drack korv och drack Mariestadsöl här. Och de vinner då SRSB före Ticos Minos och Who Valley Rapid. Vi ska säga att de leder än så länge. Vi har ju ingen färdig vinnare förrän alla båtar är i mål, men högst troligen högst troligt, så är det. Precis. Sant är det. Så, men jag tror att de vinner. Ja, det skulle vi tro. SRSC, där hade vi Amarone när vi pratade igår kväll, Jonas Wiström med en besättning som ledde, men Solid Sport och Johan på deras Elan 37 gick om här precis i slutet. Jag pratade med båda besättningarna nu på morgonen. Det var både glädje och lite besvikelse, men alla var väldigt nöjda. Det skiljer bara 10 minuter där mellan 1 och 2. Absolut, och det är verkligen mellan Almagrundet och målet som många av de här klasserna har avgjorts. Så är det. Ja, det är ju spännande. Ja. Och i SRSD så inväntar vi ju fortfarande båtar i mål. Ja, där har vi, den där stämmer inte, där Rookie gått i mål. Vi har försökt få tag på Rookie, jag har försökt att ringa dem utan svar. Ja. Vi tror att de fortfarande seglar, de syns inte riktigt på AISen. Men de skickar in uppdateringar så de verkar leva och fortsätta segla. Ja, absolut, men det är bra grabbar ombord. Utan den som 2 här, Onderoxen, Scampi, hon ligger sist i fältet. Hon leder SRSD. Och här är det helt öppet. Det är ju ingen som går till mål ännu. Det är ju lite vind nu och sen så blir det lite mindre vind nu. Så det handlar egentligen bara här om att komma i mål innan vinden tar slut. Verkligen. I ORCI Full Crew. Ja, den här listan som ser här, den är ju baserad på SRS-talet då. Men när vi har räknat om ORCI så blir det faktiskt Pandion Racing som vinner ORCI före tyska Moana. Så blir det när vi räknar om det på riktigt med riktigt SRS-tal. Så där är också klart vem som vinner. Ja, då får vi återkomma till det. Ja, det blir ju på prisutdelningen. På prisutdelningen, ja, precis. Här har alla båtar gått i mål då. Alla båtar har gått i mål. Ja. I double-handed då, där var det också tajt väl? Ja, och jag kan säga att det snackades ända in i korven här i morse. Jag hade alla besättningarna hos mig och som drack öl och käkade korv. Och de hade också verkligen ända in på mållinjen en kamp. Och det har ju varit så att Amasig har ju ledat sista delen, men Tärna har ju ledat både klassen och totalt i halva racet. Och sen så precis också där på slutet så går Peter Gustafsson och Blur förbi innan mållinjen och tar de andra 2 till deras stora besvikelse. Men här har vi ju de som har kämpat runt mest. Ja, vi ser att det bara skiljer 3 minuter mellan Tärna och Amasig. Ja, absolut. Och det var ju de som berättade att de hade gått från Bleke till Kuling på en halvtimme när de rundade Hoburgen. Helt sjukt. Det säger någonting om hur det har varit där ute. Ja, och så har vi våra flerskrolsbåtar som ju har en egen klass och inte räknas in i totalen. Och Kraken, den här stora 50-fotaren som vi hade som kom in i förrgår natt, hon har ju redan seglat hem. Ja, hon har lämnat. Ja, så att, men Carbon Tiger då med Börje vinner välförtjänt den här klassen. Och vi hoppas på, och då vänder jag mig till alla multihullseglare ute. Ja. Kom hit nästa år, vi måste få flera flerskålseglare. Men vi kan inte bara ha 3 stycken. Nej, det går vi vill ju ha en ordentlig klass. Ja, kom hit och utmana. Ja. Och Klassikgänget, de har också kommit i mål allihopa igår. De har till och med haft sin regattamiddag själva igår. Ja. De har en egen. Och där vinner ju välförtjänt Patrik Salén och Ballad före Kerma och Grefanut. Så att också stort grattis till de vinnarna. Ja, precis. De kommer att få priser i klockan 6, va? Klockan 5. Klockan 5. Vill du minnas? För jag ska sända live klockan 6 nämligen. Vi återkommer. Ja. I alla fall i eftermiddag. Och så har vi Monohull för Visbybanan. Ja, och det visste vi ju sedan tidigare då, redan igår, att om den här Luffe 44 skulle vinna, för de kom in tidigt. De var stor båt. Men så var det jätteroligt att Dyngsur kommer 2:a. Vilken kämpainsats de har gjort. Vilken revansch också för dem. Ja, det är jättekul. Jämfört med förra året. När jag pratat med dig så pratar jag lite här vid sidan om. Ja. Jag har peppat om det och som kommer tillbaka nästa år igen. Ja, men det är bra det. Och
Totalen här ser vi nu. Det blir ju... Rookie, det är ju fel där och Carbon Tiger kommer inte räknas. Så att den här ska vi visa om då. Men det blir ju Yayo som vinner. Och så får vi återkomma med hur det ser ut i resten. Ja. Det stämmer inte riktigt. Än är det ju inte klart och som sagt vi behöver ju räkna om det här till så alla går på SRS. Ja. Men vi har ju Boy Boy. Den är fortfarande ute och seglar. Ja, absolut. Precis. Ni vill ju ha med fler skuggseglare, sa ni. Nu får vi besök här på scen. Vi ska se. En kort kommentar om flerskrovsegling. Jo, det är jag som är Börje Svedman. Jag har varit med sedan 2017 på, tror jag, 8 Gotland runt. Och jag känner ju alla flerskrovsseglare i Sverige. Och det är en sak ni behöver göra för att få flerskrovsseglare. Jag har sagt det förut. Räkna in oss i totalen. Vi behöver ha fler. Ni behöver bli flerskrovsseglare så vi kan få mer i totalen. Men tack för det insticket. Absolut. Jättefint, tack för det. Tack Johan. Ska du gå och sova nu? Nu ska jag gå och sova. Ja, förståeligt. Vi ses på prisutdelningen. Ja, det gör vi. Sov så gott. Då ska vi prata med vår alldeles egna Håkan Andersson som är tävlingsledare. Vi ska se om han vill göra mig sällskap på scen. Här har vi Håkan. God morgon. God morgon, god morgon. Hur står det till? Jättebra. Jättebra till och med. Ja, vi är ju mitt i racet. Ja. Alltså, vi pratar ju mycket om att Saga åker hem och så vidare. Så är liksom, vi är mitt i racet. Jag vill bara liksom understryka att vi har... Saga åker ju hem från Gotland. Precis. Ja. Att vi är mitt i racet. Vi har vårt välkomsttält öppet. Kommer vara öppet till sista båt. Vi har målet med Skanskab öppet till sista båt. Vi har resultat Race Control öppet till sista båt. Och Sebastian med hamnen, de gjorde ju en fantastisk insats i natt när det kom över 40 båtar genom en lite så här smal tidsperiod. Det kommer ju komma till sånt där. Så jag vill bara liksom påtala, alltså, racet pågår. Ja, då. Race Village är aktiv. Och det är en jättefin morgon här. Så att, det ser jättebra ut tycker jag. Vi har några som ni har pratat om, några sista båtarna. Så parallellt så vi sköter om dem. Så förbereder vi också prisutdelning. Jag hörde ni nämnde den klockan 17 här på scen. Alla är välkomna. Och det, alltså, Gotland runt är så otroligt fantastiskt många sätt. Bland annat prisbordet. För det finns priser för prestation, alltså hur bra man har seglat. Det finns priser av tradition, alltså vandringspriser som är väldigt gamla och några nyinstiftade. Och sen så har vi kanske de som är finast på ett sätt, det är nomineringar. Där man, besättningarna själva nominerar någon i besättningen eller någon insats. Så det är lite olika karaktär. Komplext men fantastiskt roligt. Sen måste jag bara kommentera en seglingsgrej också. Ja, gärna. Eftersom vi hörde Dyngsur här, de pratar ju om hur de har kämpat, legat bredvid någon och så här. Exakt samma ord om man spolar tillbaks. Sa Kraken, VO70, eller 60. Alla har ju gjort samma sak. Oavsett vad man har för båt, material och erfarenhet. Så jag tycker det är så himla kul att höra att så jag är så ödmjukt stolt att vi som team levererar den här banan. Ja, jag håller helt med dig. Som verkligen passar alla. Ja, jag håller helt med dig. Och jag tycker också det är väldigt härligt att ha sett hur mycket seglarna samarbetar och hur de hörs ute på banan. Vi har ju chatten. Många har ju legat med ropavstånd till varandra. Ja, precis. Och det ser man ju på de här, kommentarerna också. Vi brukar ju inte ha det här. Så att den här tajta racingen avspeglas på sociala medier. Vilket tycker jag är väldigt roligt. För det är ju mycket coachande kommentarer. Det är ingen ego alls. Nej, inte alls. Och för oss är det ju väldigt stödjande. För det ger ju oss energi också. Att det vi gör uppskattas av seglarna. Och vi är ju liksom med dem. Vi är ett stort lag här. Ja, verkligen. Så att jag är så otroligt både... Har du läst lite självgodsstolt. Ja, vad härligt. Men har du läst seglarchatten från igår kväll? Då var det nästan solsting på gång tror jag. Men då... De låg ju stiltje där utanför Visby och folk började ledsna totalt. Så då var det någon seglare som frågade så här: kan man få delivery of some drinks någonstans? Och då var det en seglare som skickade länk till en bar i Visby. Och svaret blev, vi kan nog simma dit. Ja, precis. Och jag såg också, det var många goda förslag på hur man skulle kunna få ut det där. Men det var vill bara understryka att det är inte tillåtet. Nej, det så är ingen missuppfattar. Ej tillåtet. Nej, precis. Klart. Det var ju Uber Eats säl-funktionen de ville använda sig av. Ja, precis.
Ja, nej, det är skönt att humorn ändå hänger med dem och att de inte hänger läpp där ute trots att det var så mycket sill. Nej, jag tror absolut inte man gör det, för det. Man hör ju på dem som ni intervjuar. Alla har ju seglat hela tiden. Och när det är de här trickiga vindarna så gäller det att peka mot mål. Och man ser ju att nu fick de lite. Då ska vi ska liksom knipa det vinden före dem och hålla i det där. Ja, precis. Alltså, hittills har jag faktiskt inte hört någon som har haft negativ kommentar om själva seglingen där ute. Så Nej, inte jag heller. Det är så jätteroligt verkligen. Ja. Så jag tror vi är mer oroliga på land. Ja, och de kanske är då mer otåliga kanske. Och, jag förstår, jag skulle inte heller tycka att det var det. Jag håller med här att är det kul att sitta i stiltjen? Nej, det är inte det. Det vet vi. Vi vet det också. Det vet vi verkligen. Jag har haft min beskärda del av stiltje, jag med. Tack så jättemycket, Håkan. Då går vi över på lite väderprognos här. Vad vi ser framför oss kommande dygnet för de som är kvar där ute. Hedvig, du har analyserat. Ja, men precis. Jag har tittat några... Det känns som att jag har lagt ganska mycket tid på den här väderkartan för att försöka förstå det här. Ja. Men för vinden som kom i natt, den ligger kvar och det är en ganska lätt bris på cirka 3 meter per sekund. Så det är inte så mycket. Men det här kommer dö och så kommer vinden bygga igen från nordväst. Ungefär vid klockan 3 tror vi. Ska hoppa fram vid 11 nu ungefär och se hur vinden rör sig. Så ser vi att det blir mer och mer blålila. Och så har vi ett grönt skift nere vid Gotland där. Nu är vi 3 idag då. Precis, så här då bygger vinden igen. Och det kommer vara mer tryck kring Fårö och Visby. Men ju närmare Sandhamn man kommer desto mindre vind blir det i princip. Så det här fältet som vi såg som såg ut nästan som ett pärlband. Det kommer ju tryckas ihop mer och mer. Och det är långt ifrån över. Det kommer bli riktigt spännande framöver. Ja, det tror jag verkligen. Precis. Ja, så båtarna långt bak kommer få en extra liten skjuts. Och det kommer bli tajt helt enkelt. Ja, nej, men det är väldigt spännande för vi ser ju också den som ligger längst bak i fältet är ju också den som faktiskt enligt beräknad tid leder hela SRSD. Så allt kan hända och allt kan vända som Babben brukar säga, eller hur? Helt klart. Än är det inte över. Men med det, Hedvig, har du något mer du vill tillägga? Nej, jag tycker vi har fått med det mesta. Jag tror också det. Väldigt mycket matnyttigt i den här sändningen skulle jag säga. Ikväll klockan 18 då är det jag och Sissi som står här igen och kör en liten uppsamling av hela eventet där vi sammanfattar och tittar lite grann på vad som kommer att ske nästa år också. Så att vi säger tack så mycket för oss för den här stunden. Tack Hedvig för de här sändningarna. Du har varit grym verkligen. Tack. Det har varit väldigt härligt att ha dig med. Ja, men det har varit kul att få göra premiär på den här scenen. Eller hur? Det ger det mer smak. Ja, men jag hoppas att jag får komma tillbaka igen. Det hoppas jag. Om det passar med min egen seglingskalender också. Det hoppas jag. Vi får väl se till att höra av oss till Internationella seglarförbundet. Se till att vara ledig nästa år också. Tack till er som tittat nu under morgonen också och så är vi tillbaka alltså ikväll klockan 18 och glöm inte att ni kan följa 2 båtarna live hela tiden och skriv peppande ord till dem på YouTube.